Så där, då tar jag och sätter igång. Jag vill kyla ner kött då. Från 20 grader Celsius till minus 20 grader Celsius. Och vi kan anta att vi har samma data som för vatten. Så vi har då 20 grader Celsius. Vi ska ner till 0 grader Celsius. Så då får vi E är lika med C gånger M gånger delta T. Så E är lika med vattnets specifika värmekapacitet som är 4,18 gånger massan som är 50 gånger delta-T som är 20 4,18 gånger 50 gånger 20 som är 4180 kilojoule då. Sen så ska vi ha det nollgradiga då. Eh, vatten kan vi tänka oss då. Som ska övergå till att bli 0 grader Celsius is. Så då har vi ES är lika med CS gånger M. Där CS är den här specifika smältentalpin. Och CS var lika med 334 kilojoule per kilogram. Och den här datan hittar vi ju i formelsamlingen. Så då tar vi ES är lika med 334 gånger 50. 334 gånger 50. Och det är lika med 16 700 kilojul. Och sen när vi har kommit så här långt så har vi då 0 grader Celsius is Som ska ner till minus 20 grader Celsius is då. Och energin som frigörs är en lika med C Gånger M Gånger Delta T Och här så räknar jag inte Med att temperaturen här då Delta T Alltså jag räknar inte med tecken här och det har ni säkert sett i den förra. Utan jag tänker mig det här är ju energi som, som frigörs. Så den här då blir eftersom vi får ett annan specifik värmekapacitet. Och för is så är den 2,2 kJ per kilogram och kelvin. Så då får vi energin. Vi kan kalla den där för energi 1. Och den här för energi 2. Då får jag 2,2. Fortsätter och räknar i kilojoule. Gånger 50 gånger 20. 2,2 gånger 50 gånger 20. 2,2 gånger 50 gånger 20. Det är lika med 2200 kilojon och energi totalt som frigörs är då summan av de här två. 4180 plus 16700 plus 2200 lika med lika med 4180 plus 16700 Plus 2200 Så får jag det till 23 080 Och det här är då ungefär och så tittar vi två värdesiffror 23000 Kilojoule Och 23000 Kilojoule då kan vi flytta tre nollor till Och då får vi inte Kilojoule utan då får vi megajoule så 23. Megajoule frigörs. Och det är ju den energin som måste bortföras. Så svar. Man måste bortföra 23 megajoule energi. Sådär.